Yeah, dåligt självförtroende. Jag satt en kaffe och kände mig dåligt förtroende. Ni människor var som jag, dåligt självförtroende. Jag och mina kompisar var på stan, nu vet du vad. Men ingenstans så kunde jag hitta självförtroende. Jag bara snackar skit om mig själv. Men vad fan är det som händer här? I livet kommer du och jag. Tittar dig själv i spegeln och så så jag ska göra för att få bra självförtroende. Låt oss räkna till 3 så får de bra självförtroende. Jag kommer för en massa tjejer som älskar er, som har självförtroende. Men jag ska berätta min vän som jag sårar mycket. Jag har gjort så mycket, jag sitter hemma i bås och funderar vad jävel är för en as. Men själv funderar jag typ, vad fan är jag för jävla fan en as som bara sitter här och tycker synd om mig själv. Jag har dålig självförtroende, jag måste rycka upp mig, ta mig i kragen och titta mig själv i spegeln och se vilken bra kille du är. Men vad fan spelar det för roll? Han är en riktig vän som jag ser till förlåt. Jag svek dig för du har ett krossat hjärta. Du vet att jag känner mig som vad jag säger till dig, men du vet ingenting. Du stod där och gruggade och tänkte, vad fan är det med dig? Du måste ha allvarliga problem. Eftersom du bara struntar i din kontaktkompis istället för att visa att du är en riktig kompis. Jag ska försöka visa dig att du är en riktig vän. Men hur fan ska det gå till när jag bara håller mig undan och backar undan för dig? Det känns nästan som jag står och grubblar och tänker hur är livet var när du bara kan jag slutar bara barnrumpan för att aldrig vill ha i spegeln och tänker, vad fan är det här för typ? Så bara undrar sig själv, men istället så bara går du och har dåligt självförtroende och säger en massa saker som inte är sant. Du måste öka upp dig.